Jag ser dem, jag vet vad de håller på med, men jag vill ge dem något lite extra tillbaka. Till alla haters och nättroll där ute. Så gott att se er här på kanalen också. Varmt välkommen till det här avsnittet som handlar helt och hållet om hur du kan handskas med haters, med nättroll. Ja, kalla dem vad du vill. Jag tror att du förstår vilka jag menar. Kanske är det så att du växer på internet eller du är i ett forum där du får mycket kommentarer och då kan du använda de här teknikerna. Okej, vi tar det från början. Jag är en ganska liten spelare på nätet. Om man lägger ihop alla mina typer av kanaler och olika sammanhang jag är i så är det ett par tusen som följer mig och det jag gör, vilket är jättekul. Jag har däremot hållit på med detta i nästan 25 år så jag var ganska sen in på sociala medier och YouTube och alla de här grejerna. Men en sak som en person sa har verkligen fastnat i mitt huvud och jag förstår att han hade rätt nu. Och det är en person som heter Dan Locke som är är en kanadensisk eh, företagare. Han sa så här att “If you grow on the internet, you’re gonna get some haters”. Och nu förstår jag att han hade rätt. Alltså, även om du går från ett litet forum till ett lite större forum, som jag har gjort, då kommer det med lite härliga grejer på köpet och de kallas ibland för haters eller nättroll. Men vad, vad, vad är detta för någonting? Vad gör de? Vad är det för typ av människor? Jo, det finns nämligen människor som dyker upp på olika typer av forum som andra har och som jag har. Och jag vet inte vilka de här är, de här personerna mestadels. Men de gör bara en enda sak. Det är att skriva någonting negativt direkt. Det är inte ett hej eller inte ett så här. ja vad fint att du gjorde detta men jag tycker så här och så här. Det är inget sånt konstruktivt utan det bara är mm. man bara trycker ner liksom helt enkelt. Och det här är ganska fascinerande tycker jag och jag har lite knep och knåp för att ta emot de här människorna. För jag ser dem, jag vet vad de håller på med men jag vill ge dem något lite extra tillbaka. Så här kommer då mina topp tre tips hur du kan handskas med haters på internet och utanför. Okej, nummer ett. Be de här personerna att utveckla sig lite mer. Till exempel så fick jag en kommentar som var liknande så här att du är en idiot. Mm. Okej, okay. kan du utveckla dig? Eh, vad mer tänker du och vilka delar av det jag gjorde, gjorde att jag var en idiot till exempel. Mm. Det brukar döda en konversation ganska snabbt och det bevisar att de här personerna har inte gjort någon research alls. Vi går in på tips nummer två. Och det här var ett tips som jag fick när jag var ungefär 12-13 år gammal. Jag spelade i ett fotbollslag och det var en väldigt klok tränare som sa detta när det gällde spelare som var väldigt bråkiga, som verkligen ville starta, mucka gräl liksom, med oss hela tiden. Och Då sa den här tränaren till mig så här. Om det är en jobbig situation, bara le. Bara le mot den här personen. Säg ingenting, gör ingenting. Bara le tillbaka. Kan vara otroligt frustrerande för den här personen som bara vill bråka. Men det dödar totalt situationen. Jätte, jättebra knep om du inte vill skriva någonting själv eller om du inte vill liksom signalera någonting på många andra sätt. Utan bara le. Se vad som händer. Snart ska jag avslöja mitt tredje och kanske allra tyngsta knep när det handlar om att bemöta haters av olika slag. Tycker du att det här med musikproduktion är jättekrångligt? Ta kontakt med mig då så ska vi prata om vad du behöver göra idag, imorgon och framöver så att din fantastiska musik till slut hamnar på Spotify. Utvecklingstrappan är en jättebra metod för att inse att du kan ta ett steg i taget för att sen bli bättre. Du kan inte ta två steg i taget men ett steg är helt okej. Okay. Det ska vi också prata om när du mejlar mig. Och mejladressen hittar du där. Alright, är ni redo för mitt tredje och kanske allra tyngsta tips när det gäller att handskas med haters på internet och in real life? Och det är ge massvis med kärlek tillbaka. Jag fick en kommentar som var ungefär så här. Isak, du är en mupp! Och då skulle jag kunna skrivit så här. Ja, jag älskar ju muppar. Tack så mycket för det! Jag önskar dig en strålande dag där du inspirerar andra människor som kommer i din väg. Lycka till! Troligen så stannar konversationen där och du kan leva lycklig resten av den dagen. Gillar du innehållet här på kanalen, skicka då en tumme upp. Och eh, Prenumererar du inte, så se till att göra det för att snart kommer det nya videos ganska ofta faktiskt. Eh, och är det någonting du vill kommentera, så skriv gärna det i kommentaren här nere om du vågar. Till alla haters och nättroll där ute. Skaffa er en underbar dag!